Jag känner oss allihopa. Det här är TV Kväll. Vi sänder direkt ifrån vår tjeckiska Skoda här som gode fotograf Dahl rattar framåt på små dassiga vägar, slingarvägar. Sundberg, kan du hoppa fram lite så man ser dig? Där bak är någonstans. Där sitter Sundberg där bak och håller lite koll. Och vi är då på väg till Åtvidaberg, tjeckiska Åtvidaberg. Vi var där igår. Det är, nu kör vi faktiskt förbi en liten stad här, tror jag, men normalt så är det liksom inte så vassa vägar, även om det här ser helt okej ut. Utan det är små vägar dit. Det är lite som att, inte bara som att åka till Åtvidaberg, utan det är lite som att åka till Kalmar. Man bara kör och kör och kör och man kommer aldrig fram till denna lilla stad som har en väldigt fin arena och där Sverige ska möta Portugal i en helt avgörande match. Om huruvida det blir fortsatt spel i EM, om det blir en OS-plats eller om det blir en kvalplats i OS. Det står otroligt mycket på spel, men det kan också ta helt slut som ni känner till. Det har släppts en svensk startelva, vi har förnulat och funderat lite över den. Där man ju då... Den har inte släppts. Den har släppts via... Det har släppts en svensk startelva som Disco Expressen har dragit fram. Och... Vad var du som dig? Den har inte släppts såklart, utan det har spekulerats i, vi tror att den blir så här. Och det mest anmärkningsvärda den tycker jag då, det är ju att förbundskapten Håkan Eriksson har haft modet, det får väl inte säga att det är, att peta en spelare som har varit med honom i stort sett hela tiden, nämligen Malmö FF mittback Filip Helander, och istället så kommer han att spela med Alexander Milosevic och Josef Baffo som mittbackar, Victor Nilsson Lindelöf blir högerback och Augustin som vänsterback. Och det kan jag säga att det är inte så vanligt att förbundskaptenerna gör den typen av byten på spelare som har varit med dem hela tiden. Men här är det då uppenbart att Eriksson har gått helt och hållet på dagsform. Helander har haft en halvrisig säsong så här långt, sett stabbig ut, tappat självförtroende. Och Baffo har liksom gått som en raket, inte minst under det här mästerskapet. Jag och Milosevic vet ni själva har ju spelat med A-landslaget två matcher, så han blev svår att plocka bort. Så det tyckte jag var överraskande. Å andra sidan tyckte jag det var ganska modigt gjort. Det är inte ofta man ser att förbundskaptener går sådär på form helt och hållet. De brukar faktiskt ha kritik till och med för att de inte gör det. Att de satsar på spelare som de alltid har haft med sig. Om det sen blir bra eller dåligt, det återstår att se. Helander har ju ändå varit, tycker jag, lite bättre i de här två senaste matcherna än jag har sett honom tidigare i Malmö FF. Och sen har Baffo inte varit i sån form. Och sen är det då Brannemed Gotta som det offensiva hotet på mittfält på kant. Om man nu blir någon sorts hälften 4-3-3, 4-4-2 kant mittfältare. Och det ska också bli intressant. Så vi måste lite gå för det här mot starka portugiser som av Kung Reine har scoutats fram som ett superlag. Det är alltid så med scouter, eller vet vad du säger där bak, Sundberg? Så vad är det med där bak någonstans? Vad liten han ser ut där bak. Ja, det är inte så liten egentligen. Han sitter mest där bak, Sundberg, och pratar med grekisk, eller hur, Dahl? Med grekiska journalister. Han är stor. Han är jävligt stor. Han är jävligt, han heter Andreas också, så det funkar bra. Han är stor grek nu sedan han kom med den fantastiska nyheten att Robin Olsson kan vara på gång in till PAOK Saloniki i Grekland. Och så har han blivit nerringd av greker. Nu är det ingen som har ringt här på ett tag, verkar det så. Mail nu. På det är mail. Så han är stor i Grekland. Sundberg. Nu trampar du vatten, Ekvall. Jag tar det vatten nu. Jag tänkte avsluta här med lite fina bilder från den tjeckiska landsbygden. Och vi har några mil kvar på Serpentinberg och genom en bokskog innan vi hamnar i Tjeckiens Åtvidaberg. För den match som ska bli otroligt spännande att följa. Ja, men ni får väl hänga med själv då här på vägarna. Så spelar vi någon musik med något kufiskt svenskt band.